Är ni redo allihopa nu för dagens episod? Har ni satt er gott i en fåtölj eller i soffan med en kopp kaffe eller något annat gott att dricka? För jag tänkte vi skulle starta dagens episod. Och den är lite speciell. I dagens episod så börjar vi i en vacker fransk liten by. Och sen så åker vi vidare till en annan vacker stad. Och det blir mycket bilåkning i Frankrike idag. Och vi får uppleva naturen och vi får uppleva städer i Frankrike. Alltså det franska landskapet och de franska vackra stadskärnorna. Så ni som kanske funderar på att resa ut i Frankrike, det här är en bra film idag. Om man vill se hur det ser ut i Frankrike. Så jag tänker så här, vi åker iväg och ni hänger med helt enkelt. Ja, det är verkligen kontrasten. Nu har jag en tunn vår- och sommarjacka på mig. Och bara en vanlig hoodie under. Och jag fryser inte ett dugg. Jag tror det är 14 grader ute. Och det här var ju en mysig stad, det får man ju säga. Och det är ju framförallt då de här gamla husen och kyrkan som jag gick in i. Den var fin också. Det kändes det väldigt gammalt i den kyrkan. Det kändes som det var en riktigt gammal kyrka. Men nej. Trevlig parkering där vi står med husbilen också. Vad sa du? Det här känns ju lite som London eller någonting, vissa kvarter. Ett ställe. Så nu börjar den också skaka. Här är basketplan här bakom och så nästa är det skateboardpark. Så man får inte ha ont av att det låter från ungdomarna om man säger så. Och sen så har ni staden där bakom med kyrkan där vi var igår. Det är fantastiskt väder. Det är, jag ser själva solen bara gassar alltså. Så jäkla gött. Nu är det 11 grader och klockan är 11. Idag blir ju 16-17 grader säkert när solen kommer upp.
Igår var det 18 grader när vi var och handlade i Carrefour. Sen så gick det ner till 15. Men det är helt vindstilla och så ganska klar himmel också. Så det kan nog bli riktigt varmt här idag. Men vi ska åka vidare strax. Och nu är det städning som gäller. Först ska vi städa och byta sängkläder. Ska ta fram dammsugaren och dammsuga lite också. Den är i det lastutrymmet. Jag gjorde i ordning lite lastutrymmet igår. Eller häromdagen. Prova att stuva om lite och det gav ju lite mer space faktiskt. Nu har vi fått in lite vatten och lite toapapper och hushållspapper och lite grejer. Och så har vi lagt in kläder här inne, sånt som vi inte använder nu. Och vi testat Carolas nya cykel igår så den blir ledig med en gång. Så det är sånt får man ju räkna med. Det blir ju smutsigt in i lastutrymmet så det får man ju dammsuga upp emellan. Och är det min gamla trotjänare. Fungerar fortfarande. Så att vi tar dammsuger. Så nu är vi på G och ska åka härifrån. Klockan är redan 12:39. Snacka om slow starter. Men jag skulle komma till det. Vi har städat hela förmiddagen här nu. Rejält också. Mycket. Jag har till och med min bilmatta här är rentorkad. Där jag köpte den gummimattan har jag torkat rent. Och vi har dammsugit överallt och torkat. Och rutan är jätteren och backspeglarna har jag torkat av och rutan. Och sängkläderna har vi bytt, lagt smutsfetten där bak och stuvat undan. Nej, men ni vet allt sånt där som man drar sig för och så väntar man en extra dag. Men vi brukar göra det en gång i veckan i princip. Nej, älskling. Det var bara någon dag sedan vi gjorde det. Ja, men jag menar vi byter lakan och sånt. Och gör hela sängbyten. Så här mycket gjorde inte vi sist. För det har inte varit väder för det. Jag storstädade häromdagen. Ja. Vi storstädar varje dag. När vi stod, igår. Något som jag måste liksom belysa det är det att i Frankrike är det jättemycket gratis ställplatser och flera av dem har även service i form av el och vatten och sånt. Och det är jäkligt bra att känna till det. Jag vet inte varför Frankrike är så generösa med detta och inga andra länder egentligen, utan det skiljer sig ganska rejält. Spanien har en del också, men inte så som här i Frankrike. Och även billiga, om man nu vill betala lite för sig, så har ju Camping Carpark över 400 ställplatser i Frankrike som kostar mellan 10 och 16 euro. Vad bra jag ser genom backspeglarna. Var är vi någonstans? Var det Reom detta? Nej, det var inte Reom, va? Brioude heter detta. B-R-I-O-U-D-E. Brioude. Gratis. Det fanns sopsortering och här finns någon grej här på sidan som man tömmer toa och grovvatten. Fan, vi måste tömma grovvatten. Ja, det kan vi göra. På det här gallret. Ja, och toa måste vi också tömma. Fan, det är ingen mening att komma fram med en full toa. Det var bra att jag kom på det. Jag skulle prata om det. Nej, så... vi ska inte in där, eller? Kör vi in i stan? Nej, den vill inte jag hållet. Ja. Men jag vet faktiskt inte. Jo, gör som helst. Det blev ju lite speciellt här, märker jag nu. Smalt alltså. Men det ska väl gå, hoppas jag. Här kan det bli lite lurigt med de kullarna där. Nej, det gick fram. Här kommer vi upp till stora vägen, va? Där vi gick igår, va? Där borta, ja. Jag tror inte vi var. Det står en biljävel där och trängs också. Det är nära tabackens.
Ja, den bilen var nära, men den är innanför. Jag tror att det inte är något problem. Nu svänger vi. Så det går bra. Ja, det är trångt. Det får man räkna med. Trångt som fan. Speciellt när man har breda bilar. Jag vet inte vad det är. Autokoll i bilskålen. Ja, det var det. Ja. Efter drömmat. Bara 10 grader. I solen var det skitvarmt. Så är det. Vilket gammalt fint hus, va? Vad märkligt det är. Fasad det var på det huset. Alldeles fullt med taggar, betongtaggar. Polisen. Nationalpolisen. Vilken allé det var. Ja, här är ju rena våren skulle man kunna säga. 12 plusgrader. Väldigt grönt. Jättefint. Bondalandet är det. Start recording. Jaha, den är bra. Ser det som ett slott där framme? Ja, det är Det är ett ett slott slott. där framme. Ett stort jäkla schabrak. Mitt i kurvan. Man fick en skymt av det i alla Vad fall. synd att det låg... Om vi inte kommer... Nej, vi kommer inte åka där. Det brukar stå skyltar med slåss. Fast det är i Tyskland det kanske. Här står det Gasoil. gasoil. Är det på vägen? Ja, någon som En har bil läckt. som har läckt ut här. Vad äckligt. Det är här då kanske. Så svart ut. Här har de lagt Stopp på, recording. de har lagt på något rött där ser du. Så att sanera. Mm. Är det kvinnor han vill ha? Oj, kolla vad fint det är snö där borta. De vill bara ha min röst. Vilka vi är det? Mm. Ja, det är... Och så på bergen långt där borta så är det snö. Jättemycket snö. Det blir så fint. Mm. Kontraster. Torra fina vägar. Härligt. Mm. Man rullar lite nerför också, inte bara uppför. Mm. Ser ut som det blir lite flackare här borta va? Men vi är uppe en bit. Ja, jag tror det. Ändå är det så varmt. Där sitter en rovfågel där uppe till höger. De sitter överallt den där. Håll det från vägen nu. Kolla där borta, vad häftigt det är. Mm. Vi kanske ska över där. Vet inte. Ja, det här gillar jag. Jag gillar... Det är just det här man gillar med att åka vid sidan av Motorvägen. de stora motorvägarna. Ja. Det blir lite speciellt. Jag måste säga här i Frankrike så är oftast vägarna jävligt fina. Alltså. Mm.
Och idag speciellt när det är solsken också. Det blir något annat när solen lyser. Det ser annorlunda ut liksom. Det går inte att komma ifrån. Det gröna gräset blir grönare och de beigea färgerna blir starkare. Allting lyfts så att säga med solsken. Kör vi ner i dalen här. Här är det sån här Ser du bergen snökedjezon. eller? Första 11 till 31. Och så ska kolla husen som ligger uppe på bergen. Va? Fan, ta sig dit upp. Där har de en klocka i tornet. Brant, är det som stenklippor? Klippor är det? Det vill man inte bo. Det känns som att det blir kallare men det är 12 grader. Jag har lite ont i huvudet idag. Jag vet inte om det är rödvinet. Alltså, jag har tänkt på det men jag har inte haft ont i huvudet någon gång efter det rödvinet. Jag känner mig lite här trött i pannan mitt mellan Jag var lite orolig för det innan men jag har faktiskt inte fått det. Jag har inte druckit några mängder. Kanske inte är det heller, men jag känner lite i pannan. Det var grönt idag faktiskt. Ja, nu har vi klättrat rejält. Nu är vi på 1500 meters höjd och branta backar. Långtradarna har kämpat som fan upp för här. En del går det riktigt sakta för. Han hade fönster öppet. Ja, Han hade fönster öppet. Han tyckte nog ja det gick inte så fort. Så att de rökte kanske. Men det är faktiskt 11 Här är det grader lite snö här uppe. faktiskt. Titta. Ja, här är lite snö på Fast det är 11 sidorna. grader. Kolla där. Det var en massa hästar. Det känns i öronen. Det är snö. Sankt Poncy. En massa skyltar på den andra sidan. Så nu har vi kommit upp på toppen, 1000 meter. Nu går det ner igen lite grann. Men jag ser att det går upp igen på andra sidan. Där. Ser du vägen? Ja, där ja. Ja, just. Jag får lite andrum här. Vi rullar på här. Så ska det vara en kurva självklart. Men älskling. Det är torra. Här kommer en engelsman med en gammal Volvo. Det kommer en husbil på andra sidan som ska upp. Jag har inte sett mycket husbilar. Det blir mycket nerför för honom om en stund. Mm. Jädrar vad vi åkte länge upp för. Larkvin. Långt man ser. Ja. Men nu går det mulet istället. Men fortfarande vyer. Nu går det 6% nerför i 2 kilometer.
Efter husen, även om man bevarar det gamla, så är det ganska fint nya fasader ser det ut som. Kolla det höga där framme. Ja. Fan, trottoarkanten är jättehög här. Och Han som cyklar på sidan. där. Han vill inte cykla på vägen tydligen. Gammal gubbe var det. Jag trodde det var en pojk först. Kolla här vad fint de ligger här uppe i husen. Så rinner det vatten här nere på sidan. Le Bruel. Det är kul att åka igenom sådana här små byar. Speciellt när man inte har ett koppel av bilar bakom. Det har du. Nej, det har du inte nu. Några har du. Kolla ute. Fint. En helig atmosfär. Kan man säga. Tänk på sommaren och få slå sig ner i lugn och ro och bara njuta av den här. På någon uteservering. Här har de gjort lite parkeringar. De är för små för oss. Escalon. Jag tror de använder den här järnvägen faktiskt. För det står ju faktiskt att det är automatiskt. Signaler och bommar ser så moderna ut. Men det är väl, måste kanske vara bara turistiskt eller? Ser lite skrotigt ut. Kolla den bron. Ja, det är såna här broar hela tiden över vattnet. Smalt och fint. Det är som de här murarna som går efter vägen hela tiden. Stop recording. Kolla vilka häftiga hus och så. Så fan vad fräcka de är. Men där bodde nog ingen där. Nej. Coolt. Vi har samma smak du och jag när det kommer till gamla hus. Vi åker på N88 heter den här vägen. Barjak heter en by här nere. Barjak. Oj, vilken tjusigt staket det var. Järnvägen. Det var det moderna bostäder. Ja, det var lite blandat. Det där huset där uppe var ju fint. Ja, vi ska förbi här. Ja, vi ska bara fortsätta. Men det... Stop recording. Där stod det Barjak. Det där var nog gamla stationsbyggnaden. Stop recording. Stop recording! Nu har vi kommit fram till Mende och så här långt så ser det ut som det är en rätt stor stad. Alltså. Rondell här. Kolla där, kyrkan. Ja, jag ser. Jag ska jag lite imponerad. Jag trodde, men jag trodde att det skulle vara en mindre stad. Ja, det trodde jag. Men det gör väl ingenting. Det ska bli spännande att se den här parkeringen. Oj, blir stockning. det köer här nu. Det är kö inne i stan. Aj. Vad är klockan då? Jag vet inte. 15:47. Folk slutar jobbet nu kanske. Men betyder inte det då area, samma på engelska? Det är ju som en rastplats. Om 500 meter, sväng vänster, sen anländer du till destinationen. Kanske ligger här vid kanalen då? Destinationen? Ja, det ligger i närheten i alla fall. Undrar, det här, alltså spontant så känns det omöjligt att förstå vad stadskärnan är på en sån här ställe. Ja, nu åkte vi förbi någonting som såg lite stadskärnan. Ja, men det stod ju att det här parkeringen ligger vid stadskärnan. Alltså du kanske ska gå upp där då, eller? Jag vet inte. Där uppe är väl gamla stan i alla fall. Kyrkan såg vi där någonstans. Nej, den var mer på höger sida. Om det inte finns flera. Nu säger de olika saker, alltså nu får vi nog följa skyltar. Här är det som en flod eller en kanal nästan. Den är nog rätt. Ser de olika nu? Vänta. Men det är rakt Akta kanten. fram här. Det är in här någonstans. Då kommer man in där. Vi ska upp en bit tror jag. För att komma in där. För det är Där får du inte köra in. Nej. Men här står det att jag ska köra upp här. Nej, det gör det verkligen inte. Jo, där. Ja, men det kan du inte göra. Här ska vi ner va? Om det är, ja, där står husbilen.
Vänta, det kommer bilar älskling. Ja, de måste bromsa. De har ju bromsat på sina bilar. Vad trångt det var. Du har ankommit till destinationen på höger sida. Det står flera stycken husbilar. Mm. Du har utsikt över floden tydligen. Det var inte... Ja, Undrar vad det där stora är för någonting. vi får googla lite älskling. Mm. Det var väldigt stort var det. Här står en skylt. Parkering husbilar. Information security stod det på en skylt där. Mm. Ska vi backa eller? Han har ställt sig längs med. Ja, det gör vi. För vi har ju soffan. Ska vi ta på mitten här eller? Ja, gör det. Ja, det går ju att stå med. Ja, det är ju Nej, jättestort. men det lutar jättemycket där. Ja. Det är ett vattenfall där borta eller vad man kallar det. Ett mindre, men det är fors, eller en fors. Vad fint det var här. Fantastiskt fint. En sån orange husbil har jag aldrig sett. Och inte en sån gammal som den heller. Vad mörkt det var här inne. Ljuset kommer inte åt. Det stora krutet. Kolla det huset i ändan där borta. Man ser att det är som murrigt och mörkt. Tror du det bor någon i det huset? Vilka goa gator. Undrar hur det ser ut när det är mörkt här älskling. Men det här med bilar, det var visserligen polisen, det förtar ju lite. Le Cathédrale. Har du sett upp det? Jädrar, den är stor. Oj, nu kommer en bil, Holly. Ja, ja. Ja, det var häftiga gator här. Otroligt fint alltså. Nej men älskling, vad är detta för gott du kommer till nu? En charkuteria. Jäklar vad grejer. Och så är det ost här. Det var det inte brett mellan väggarna. En jättestor katedral här. Herregud, vilka pelare. Oj, oj, oj. Vilken kyrka. Helt otroligt alltså.
Vilka gator alltså. Alltså det spelar ingen roll hur du vrider huvudet. Alltså otroligt vilka gator det är här. Nu vrider jag på kameran. Kolla. Där borta verkar finnas mer grejer där. Kom nu Holly. Nej fasen vad fint det var här alltså. Jäkligt fint. Den katedralen var ju enorm inuti. Jättefin. Lista still. Liss. Sluta. Så får Tord och Fode samvara, men du får vänta lite.